det som både i Skandinavien och i världen är den viktigaste begränsande faktor för antalet transplantationer man kan göra, det är ju oftast tillgången på donatorer, alltså organ. De vet precis vad som står på spel. Det är inte ofta vi har de här möjligheterna. Det är många som väntar och tyvärr förlorar vi flera mottagare på väntelistan för att vi inte har donatorer som i den utsträckning som vi behöver. Jag tänker hela tiden upp. Varje... Jag känner typ att jag tänker på det typ varje sekund. Is this the day? When it all will change. I've learned to embrace the fact. It can go either way. If we get the... Det är ju tufft. För att han har ju blivit sämre. Så är det ju. Så att det är faktiskt tuffare nu än vad det varit innan. När telefonsamtalet kommer så är det ju en biljett till livet. Det kan också vara en biljett till någonting annat. Ja. Där vi är medvetna om att det är ju livet eller döden som just då är på spel. It's running out. And it's slowly breaking down. You inside, you're fading like a flower. But still you got the fire burning in your eyes. Wishing for a longer life. And for you. Den livskvalitet vi har idag har ju vi aldrig haft. Nej. Och vi hade aldrig kommit hit heller om vi inte hade varit med om detta. Det innebär ju att vi tar varenda sekund som finns och försöker göra väldigt bra saker. Jag tror jag bryr mig mer om andra folk, för jag vet att tiden är begränsad då. Och det finns massa positivt. Jag tror att jag och Jonathan har fått mycket bättre relation än vi skulle haft innan. All personal som är involverad i det här, vi är många som jobbar med det när det väl drar igång. Känner nog på samma sätt att det här får inte bli fel. Det här måste bli rätt. Och vetskapen att det ger liv till så många är fantastisk. Och det är ett fantastiskt samtal att få ringa till mottagaren och säga att nu är det dags för dig att komma in. Vi har organ till dig som väntar. No one knows the time or place. We got no time to waste. Suddenly the sun can force away the clouds. So we rise to the sky. Tid och erfarenhet lärt oss lite grann bättre vilka organ som är användbara. Vi har också fått det har kommit nya metoder att utvärdera organ och kanske rent av förbättra dem. Jag tror jag så mer det här med transplantation som att ja, med nya lungor. Yes! Till skillnad från min mamma och pappa som då så att ja, men alla de 100 saker som kan gå fel.
läkare hade indirekt sagt till mig att du lever inte i 3 år till. Och jag hade mina framtidsdrömmar. Och de här lungorna gjorde att de drömmarna är nu mina framtidsplaner. Helt plötsligt så kan jag liksom se mig själv hjälpa henne att inreda sin första lägenhet. Att ha varit så här sjuk har fått mig att inse att livet är ingenting att ta för givet. Yeah.